Hej på allihopa, hoppas allt är bra med er. Själv är sjukt bra och jag är väldigt, väldigt hypad, eller vad man nu ska säga. För jag ska testa en ny hårfärg som är så här blå, ljusblå typ. Så jag öppnar själva paketet här. Och här har vi... Och här har vi själva Overclear hårfärg. Här. Och jag har inte duschat håret, så det är därför jag ser ut så här. Och här är... Och då är det samma? Nej, det är inte alls samma. Det här är någonting annat. Öppna mig i den här lilla boken. Bra. Med handskar är alltid bra att ha. För användning på personer under 16 år. Som tur är så är jag faktiskt 21. Så ja. Använder, ja, men det är klart man inte ska använda färgningen till ögonfrans och ögonbryn. Det är klart man inte ska göra det. Jo, man ska visst ha det. Man ska lite färga här och lite ögonbryn och så. Mm. Se till att håret är helt torrt innan du sätter på dig kläderna eller går och lägger dig. Nej, men gud. Mm. Jo, här. Tvätta håret med milt shampoo och hand. Okej. Då vet jag det. Igen. Nu har jag så här blonderat håret. För jag var tvungen att göra det. Så att, ja, ni ser själva. Det var lite så här. Som exakt min katt är där också. Ursäkta att själva den här är lite upp. Men... Nu ska jag över till nästa färg som... Vad är det? Känner du inte igen mig? Vad är det? Känner du inte igen mig? Och där svimmar hon. Nej, men jag vet att jag är en finne där, så... Skitsamma. Bli så här blå. Men jag var tvungen att färga eller blondera håret först. För att jag testade först eller utom att göra det och då var det mörkt, lite så här mörkt och då var det inte så himla bra. Så what are you doing? Nej, men ja. Men över till nästa. Nu har jag den andra färgen. Alltså den riktiga färgen som jag ska ha. Så ja, och jag har klockan ställd på, eller timer. Och nu så ska jag duscha av det här och sen ska, och min katt ligger fortfarande där och sover i sin lilla säng. Så vi hörs när man har tvättat av det här sen. Och lagt på, vad heter det? Ja. Vi får se. Så ja. Nu tänkte jag kanske spela lite. Så vi hörs då. Hej då så länge. Nu är det... 3 minuter som det återstår och sen... Men alla kan få finnar. Du. Men gud. Nej, men alla kan få finnar så jag... En minut och sen... Ja, så ska jag... Ja, hon ligger där och sover. Man ser knappt... Jo, man ser visst.
Så det är inte så lång tid kvar. Så ska man skölja av. Jag hoppas att färgen kommer vara kvar, för annars vet jag inte vad jag gör. För igår när jag, eller i lördags tror jag att det var, när jag skulle färga håret, så gjorde jag lite för fort. Så att det inte, ja. Lite längre fram när jag har duschat håret eller tvättat ur. Så ja. Så vi hörs. Hej. Ja, så här vart ju resultatet. Och det, alltså, det vart inte som jag tänkte att det skulle bli så här, men det vart ju blott här. Fast det ser man kanske inte, men det var det. Så, ja. Men jag får ju gå till någon så här frisör som hjälper mig ordentligt. Eller vad man ska säga. Men jag är ändå nöjd med det här. Så, ja. Fast jag är väldigt, väldigt o... Här nere är jag ju så här grönt. Men jag är alltså lite så mörkgrönt, eller vad man nu ska säga. Men här uppe är det så här ljusaktig blå. Alltså det är så här mellan grönt blåaktig. Ljuset är ju kanske inte världsbäst, men ja. Men jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon. Kommentera, gilla, prenumerera, så hörs vi i nästa video. Och det är då som jag ska testa vax. Alltså, sån här vaxremsa. Och jag tar hand om er, för det är jävligt viktigt.